Hej, idag är lördagen 13 april 2024. Klockan är runt, jag vet inte vad ni är riktigt. Mycket 11.30 någonting eller? Va? Med klockan 11.30 eller sådär. Vi är utkanten av Almungen nu, vi är på Loppeskött. För dagen ny, 11.39. Jag är för dagen ny jacka. Vi är på Loppis här. Här har vi inte varit förut någon. Så, när jag kom till Upplandsresby stod det drygt 7 mil. Jag tog en annan väg, mindre väg. Det var bara lite över 5 mil därifrån. Så för oss är det bara 7 kanske. Ska vi titta på lite grejer?